Hej allihop och välkomna tillbaka ska ni vara. Elinor här igen och idag så tänkte jag att det skulle handla om hälsa och healing faktiskt. Så varsågoda! När det kommer till hälsa så är det mycket vi kan göra för att hålla oss friska. Och jag tycker att det är helt fantastiskt hur mycket verktyg och kunskap det finns där ute att ta del av när jag behöver. För att inte tala om all mirakulös healing som människor runt om hela världen har delat med sig av. Det finns även studier som har gjorts kring just helande, där människor med svåra sjukdomar och obotliga diagnoser lyckats hela sig själva på ett mirakulöst sätt. Det man även har sett bland dessa människor är att de alla hade 9 saker gemensamt som de praktiserat under denna helande period. Och det var: radikalt förändrad diet. Det hade tagit kontroll över sin hälsa. Det följde sin intuition. Det använde örter och vitamintillskott. Och det frigjorde nedtryckta känslor. Det höjde positiva känslor. Och de tog emot stöd och hjälp från omgivningen. Det fördjupade sin andlighet. Och det hade en stark anledning till att leva. Lägg märke till att bara 2 av de här är fysiska. Resten är mentala, känslomässiga och spirituella. För mig som holistisk friskvårdsterapeut så är detta inte konstigt, då jag ser kropp, sinne, själ som en helhet. Men det som många gånger reflekteras i vårt samhälle är våra gamla troföreställningar av verkligheten. Där vi tydligt kan se spår av en gammal filosofi som påverkar oss än idag. Det västerländska tänkandet har länge lutat sig mot intellektet och det rationella, där man endast söker fysiska orsaker bakom fysiska fenomen, istället för att se helheten, där kroppen har en intim koppling till känslorna, tankarna och själen. Sen har vi även livsenergin som är både A och O för välbefinnande och hälsa. Sanningen med våra kroppar är att den helar sig själv under de rätta förutsättningarna. Därför behöver jag hitta just mina bästa förutsättningar för att må bra och för läkning. Och nu tänkte jag dela med mig av min egen resa. Från astma, magproblem och mediciner till läkning, medvetenhet och frihet. Det hela började när jag var liten, då jag åkte in och ut på sjukhuset för att jag inte kunde andas. Det kallades för krupp och blev senare bronkit, luftrörskatarr. Så fort jag blev förkyld blev det jobbigt att andas och hostan höll ofta i sig länge efteråt. När jag var i tonåren så fick jag svårt att andas varje gång jag kände starka dofter eller ansträngde mig på något sätt, så att jag blev andfådd. Och till slut fick jag utskrivet astmamediciner. Jag hade även problem med magen, men jag lärde mig att leva med det. Så för mig var det till slut ett vanligt normalt tillstånd. När jag för cirka 10 år sedan pratade med en kollega om mina magproblem så föreslog hon något som skulle komma att förändra min hälsa radikalt. Hon själv gick på en diet och föreslog att jag skulle pröva den. Jag hade inte mycket för dieter på den tiden, men eftersom hon själv hade haft liknande magproblem som jag innan hon började med den och nu mådde bra, så tänkte jag att det kunde ju vara värt att pröva i alla fall. Kosten innebar att jag skulle ta bort gluten och socker, låg kolhydratskost
eller stenålderskost, LCHF som den även kallades. Hur som helst, efter bara ett par dygn med denna nya kost blev magen helt plötsligt lugn. Ingen uppblåsthet, ingen knip överhuvudtaget. Jag blev helt paff av det här och det fanns ingen tvekan för mig att fortsätta med dieten. Energin jag fick av att magproblemen slutade gjorde så att jag ville göra mer hälsosamma val och jag gick dagligen långa promenader som senare övergick i löpning. Men jag tog det lugnt för att inte framkalla astman i onödan. Jag tog även vitamintillskott i form av omega-3 och jag jobbade en hel del med gamla nedtryckta känslor och mentala blockeringar. Jag gick även och lärde mig transcendental meditation, vilket går ut på att få ett mantra att meditera till. Så jag mediterade 2 gånger 20 minuter varje morgon och kväll. Efter cirka 1 år av strikt diet, meditation och omega-3 så kom jag plötsligt underfund med att jag kunde andas mycket bättre. Jag hade inte heller varit sjuk under hela året. Inga förkylningar, ingenting. Så efter en tid så slutade jag med astmamedicinen. Efter ytterligare 1 år var jag fortfarande frisk, men fick en liten förkylning som gick över snabbt utan någon påverkan på andningen alls. Sen kom det sig att jag blev gravid och eftersom att jag ville att mitt barn skulle få i sig alla nödvändiga vitaminer och mineraler så valde jag att sluta med den strikta dieten tills mitt barn var fött. Men det visade sig inte vara någon bra idé. För halvvägs in i graviditeten blev jag jättedålig. Jag åkte på luftvägsinfektioner på löpande band. Magproblemen var tillbaka och jag fick äta kortisontabletter för att försöka få bukt med infektionerna. Jag hostade sönder ett revben när jag var i 8:e månaden och mitt barn låg på tvären i magen, vilket inte var optimalt när man har ett trasigt revben. Den smärtan går inte att beskriva i ord. Hur som helst, efter att min fina son var född så började jag med dieten igen. Och som genom ett trollslag så försvann alla magproblem och luftvägsbesvär igen. Det blev då ganska tydligt för mig att jag inte tål gluten framför allt. Jag tror att vi själva har svaren inom oss. Vi behöver bara bli lite mer lyhörda på vad våran kropp försöker säga till oss i form av känslor och reaktioner. Det här är bara en del av det helandet som jag har fått uppleva. Sen har jag även varit med om djupare healing som handlar mer om att lösa energiblockeringar som många av oss bär med oss i form av trauman eller vanor och automatiska mönster och så vidare. Men det går vi in på en annan gång. Jag vill gärna dela med mig av vad jag tycker är en fantastisk metod för alla former av läkning som verkligen går djupt in i oss själva. Och det är Wim Hof-metoden. Wim Hof-metoden går ut på att man lär sig att andas på ett visst sätt och att man tar iskalla duschar varje dag. Jag använder mig av den här metoden varje dag och den håller verkligen doktorn borta. Sök gärna på Wim Hof så hittar du massor om metoden. Jag kommer att lägga en länk också under videon till just Wim Hof-metoden. Så det är bara att klicka på den om ni behöver. En till som har fascinerat mig mycket är Anita Moorjani. Hon lyckades hela sig själv från 4:e stadiet lymfcancer som enligt läkarna är helt omöjligt. Hon skulle ha varit död, men hon blev varse om vad som egentligen är möjligt genom en nära döden upplevelse när hon låg på dödsbädden som hon hade. Gå gärna in på hennes kanal och se efter. Hon har även skrivit en bok om hela hennes upplevelse
som heter Döden gav mig livet. Den är mycket inspirerande och öppnar sinnet för vad verklig läkning är. Jag hoppas att denna video har givit er lite insikter som förhoppningsvis kan leda till medvetenhet om ditt och mitt, om vårat sanna potential. För det som leder till ansvar leder även till frihet. Jag rekommenderar öppet sinnelag då det finns så mycket att utforska. Det är ju det som gör livet så spännande att leva. Ha en fantastisk dag. Vi ses snart igen. Hej då! When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future